we're gonna react to his music, Legacy. Legalis. Legalis. Officiella musikvideo, ja. Vi ser här. Ooh. What? Where are we? Jag vet inte. Beautiful. Maybe Paris? Nej, not map. Nej, not Paris. So. Oh, vad är det kallt? Vad? Jag kommer inte på vad det här landet heter. Ooh, det här ska jag på Marcus. Det ser ut som en höna. Du ville skaffa en höna, det ser ut som en höna. Jo, du sa det visst. Så det är som en gitarr. Ja, det jag tänkte säga också, men jag tror inte det tar det här kanske. Maybe in Italy? Mm. What's up? Är det fin konst? Mm. My. I'm getting dizzy. I'm getting dizzy! No! I'm getting dizzy. Give me your love. Mm. Vi ska göra exakt en sån staty på Marcus. Helt nakt. Nej. Jag måste säga. Helviks öde. Bygger de statyer som är nakna såhär? Bygger de såhär väldigt unik design såhär när man på hela kroppen såhär. Att förmodligen tycker det är vackert såhär. Att, ja, det är fint att se, men det jag tittar inte så mycket på det. Men om du, hur du gör det fel, jag ser bara det som går jag bort. Inget annat, jag tycker så, inte. Så jag, du läser inte historien, varför du den där? Nej, inte den punkten, och jag är inte de som bara tar en bild och bara... typ såhär. Very... environment, of course. It is very amazing. So, Jag tycker det är väldigt fint med lite det här vattnet och som den där båt som åkte på inne i stan, tyckte. Så väldigt, väldigt fin miljö och väldigt fin låt och musik som till att vid båten i stan, så det var väldigt det passande. Väldigt lugn och behaglig låt. Mm. Sådär. Nice.